Hej och välkomna till min svenska podcast kallad Svartlingcast. Det är en podcast om teknologi, prylar och väldigt, väldigt mycket om Apple. Och också om hur det är att leva i post-PC-eran utan en vanlig normal dator. Och bara ha en iPad och iPhone för att skapa innehåll och mycket mer. Och jag heter Stefan Svartling. Och vi börjar med lite uppföljning, feedback. Jag har fortfarande fått lite dåligt med recensioner i iTunes som jag tjatar om. Jag ska sluta tjata om det här nu tror jag. Men jag har fått en förändring av en recension. Det är Danne SOBH1 som har faktiskt ställt några frågor till mig genom att skriva dem i en recension i iTunes. En av frågorna han ställer mig är: vad skulle jag lägga till i iOS om jag fick välja? Och jag har tänkt lite grann på det här och jag tycker faktiskt iOS 8 la till det mesta av de funktioner jag ville ha. Men det finns en sak som jag skulle vilja att Apple ändrade på, och det är att ge tredjeparts tangentbord mer tillgång till RAM-minnet så att de inte kraschar så ofta som de gör på iPaden. De är ganska stabila på iPhone, men på iPad kraschar de hela tiden. Och varför de kraschar beror helt enkelt på att de har fått för lite RAM-minne tilldelat från iOS. Och det här måste Apple ändra på, eftersom det här tilldelningen av RAM-minne är tillräckligt på den lilla skärmen som iPhonen har, men inte på en så stor skärm som på iPaden. Och det är för att grafiken som då visas, alltså tangentbordet i HD-upplösning på skärmen på iPaden, kräver mer RAM-minne än vad den gör på iPhonen. Och det här har tydligen inte Apple tänkt på och inte brytt sig om i de iOS-uppdateringarna hittills. Och det här måste ändras på. Den måste få tillgång till mer RAM-minne i iPad-versionen av tredjeparts tangentbord. Se på ett av de mest populära, SwiftKey till exempel. Det är nästan oanvändbart på iPaden för det kraschar hela tiden. Men på iPhone är det faktiskt ganska stabilt. Så det här måste bli fixat i iOS. Så det hoppas jag att Apple kan ordna i iOS. Jag vill också tillägga att de flesta av krascharna sker i landskapsläge på iPaden, där tangentbordet är till och med ännu större än vad det är i porträttläge. Så det här har definitivt med RAM-minne att göra. Och en av utvecklarna av ett av tangentborden som heter Nintype har sagt det till mig i en konversation vi hade på Twitter, att det är att det inte finns tillräckligt mycket RAM-minne utdelat till tangentborden. Den andra frågan som Danne SOBH1 har ställt i en recension i iTunes är vad jag skulle vilja lägga till WatchOS. Och den frågan kan jag tyvärr inte svara på, för jag har inte ens sett WatchOS än, så jag vet inte ett dugg hur det fungerar. Jag har bara sett videos och lite recensioner och så. Men jag vill först använda det själv innan jag kan svara på en sån fråga. Och sedan tyckte Dan att jag kunde ställa frågor i min podcast som han kunde svara på i recensioner på i iTunes. Så jag kunde ställa alltså en fråga i den här podcasten och han svarade på den när det gäller Apple Watch och WatchOS. Visst, det är en ganska bra idé, men jag tänkte den här podcasten är nog inte lämpad för det. Jag hade tänkt mig snarare tvärtom, att ni ställde frågor till mig som jag svarar på. Men visst, idén är väl bra, men just nu så tror jag inte jag kommer att göra så. Och sen har jag också ett litet tillägg till de iPhone-rykten som har börjat cirkulera, som jag pratade om i förra avsnittet. Enligt en del säkra källor så säger man nu att iPhone 6s har redan gått in i produktion. Och det är väldigt tidigt, så tidigt brukar inte Apple börja med produktionen av nästa iPhone när den ska släppas i september. Men enligt de här källorna så beror det på att man är orolig för att kunna ha tillräckligt många skärmar klara för att klara alla de beställningarna som man kommer att ha utav nästa iPhone. För de här nya skärmarna kommer att ha Force Touch-teknologin och använda det. Så därför så måste Apple börja tidigare för att hinna klart med tillräckligt många iPhones till de släpper den i september. Ja, det var nog allt jag hade när det gäller uppföljningar och feedback.
Jaha, så då har iOS 8.4 Final äntligen släppts och jag måste säga att själva uppgraderingen gick väldigt smidigt och snabbt. Jag trodde du skulle få vänta flera timmar bara för att servrarna, Apples servrar skulle vara överbelastade, men det tog väldigt kort tid faktiskt att installera iOS 8.4 både på min iPhone 6 och iPad Air 2. Och iOS 8.4 känns väldigt smidigt och snabbt faktiskt. Jag tycker faktiskt det är ganska stor skillnad från iOS 8.3. Apparna startar snabbare och man kan swipa snabbare emellan. Och jag tycker allting, det känns smidigare helt enkelt. Så det här är en väldigt lyckad uppgradering tycker jag. Men tyvärr så kvarstår problemet med att tredjeparts tangentbord kraschar hela tiden. Framförallt i landskapsläge både på min iPad Air 2 och på min iPhone 6. Så det tycker jag är väldigt tråkigt. Jag förstår inte varför det ska vara så här. Framförallt är det keyboarden, alltså tangentbordet Swift Key som kraschar hela tiden i landskapsläge på mina enheter. Och jag förstår inte varför det här ska inte gå att fixa faktiskt. Några av utvecklarna har ju faktiskt sagt till mig att det beror på att Apple snålar med RAM-minnet för vad tredjeparts tangentborden får använda i iOS. Och varför kan då inte bara Apple ändra på det? Jag förstår inte liksom orsaken till varför de ska snåla in på det här. Men en bugg som har irriterat mig länge har i alla fall försvunnit, verkar som, i iOS 8.4. Och det var att ibland när jag gjorde app-uppdateringar i App Store så startade mina enheter om. Alltså genom att bara starta själva installationen av en uppdatering av appar. Framförallt när det var flera stycken appar på en gång jag försökte installera. Då helt plötsligt så startar hela enheten om. Jag får fram det här vita bakgrunden med ett svart äpple ett tag. Och sen så kommer själva skrivbordsytan upp igen. Det hände ganska ofta med när man fick app-uppdateringar. Det var knappt som man trodde trycka på de där uppdateringarna förut. Men nu efter att iOS 8.4 har släppts och jag har installerat det, så har jag fått en hel del nya app-uppdateringar efter det här. Och hittills, peppar peppar, så har det inte kraschat och startat om mina enheter. Så den här buggen verkar ha försvunnit, som tur är. Det känns riktigt skönt. Och en annan glad nyhet är att man nu helt plötsligt får lite mer utrymme ledigt på enheterna också efter att installera iOS 8.4. Jag fick hela 1 GB mer fritt utrymme på min iPad Air 2 och runt 700 MB ungefär på min iPhone 6. Det här kallar jag optimering utav Apple. Det här är mycket kul att se. Jag tycker att så här borde det ha varit från början när de släppte iOS 8, men nu äntligen i 8.4 så känns koden mycket mer optimerad och man har tagit bort massor med slöserier i själva operativsystemet tydligen. Så därför har man fått tillbaka lite av det här lagringsutrymmet ifrån Apple äntligen. Och det kanske är därför också som operativsystemet känns mycket snabbare och allting flyter på bättre. Det kan ju vara orsaken till det. Och dessutom så verkar vi ha fått bättre batteritid nu med iOS 8.4. I alla fall vad det verkar. Jag har använt min iPhone 6 och iPad Air 2 väldigt flitigt sedan uppdateringen. Och som till exempel på min iPhone 6 så hade jag, när jag tittade senast nu, 56% batteri kvar. Och har använt den väldigt flitigt och användartiden var runt 4 timmar. Och för mig känns det som att batteritiden har blivit ganska så mycket bättre faktiskt. Jag menar, 4 timmar användartid med 56% batteri kvar, det känns trevligt. Så överlag så rekommenderar jag verkligen att installera iOS 8.4. Det är en mycket trevlig uppdatering. Operativsystemet känns mycket stabilt och mycket snabbt nu. Och jag tror nog att det var något så här Apple ville att iOS 8 skulle vara när de släppte det för snart ett år sedan faktiskt. Och ja, så här lång tid kan det tydligen ta att rensa bort buggar och göra det optimerat och bra. Så förhoppningsvis så har Apple lärt sig en liten läxa och iOS 9 kommer vara mycket bättre optimerat med mindre buggar förhoppningsvis när det släpps i höst. Och så kan jag berätta att det här kan vara ett av de sista avsnitten jag gör av den här podcasten i sommar. För jag går nämligen på semester från och med nu och
Jag kommer tillbaka ifrån semester den 3 augusti. Men skulle det vara så att andan faller på och jag skulle vilja göra några podcastavsnitt så kan jag självklart kanske eventuellt göra några under sommaren. Vi får se. Men förmodligen kommer de då inte vara runt en halvtimme långa utan de kanske kommer vara mer 15-20 minuter långa istället. Det går nämligen fortare för mig då att kunna spela in det om jag till exempel är hemma när det regnar eller något sånt där och kan spela in en podcastavsnitt istället. Så jag hoppas ni har överseende för det och jag hoppas att i så fall om jag inte släpper några fler avsnitt att jag kommer att ha er kvar som lyssnare i hösten när jag börjar göra nya avsnitt. Så det var nog allt jag hade för den här gången. Som vanligt så vill jag att ni skickar in feedback, tips och frågor till mig på min e-mailadress svartling@gmail.com. Men ni kan också göra det på Twitter, @svartling med enkel v. Jag har också ett mindre, inte så använt konto så att säga, som är svenskt på Twitter. Och det är @svartling med w. Så det är valfritt vart ni vill skicka in feedback, frågor och tips. Och självklart så kan ni även faktiskt ställa frågor och feedback och sånt i iTunes. I recensionerna där så kan ni faktiskt ge mig feedback och ställa frågor och sånt. Okej, det var nog allt då. Vi hörs och ses. Hej då!